står du och jag som en. Landets alla klockor ringer in till julis första dans. Då står du och jag som en. Men då när morgon blir augusti, då börjar ensamhetens tid. Vi kan inte bara tillsammans. Vi kan inte bara rusa. Thank you.
Tack så mycket. Nu ska... ska vi ha Kjell-Åke tillbaka vid sångmikrofonen. I en av de hetaste låtarna igen. Den ligger faktiskt etta på USA-listan, såg jag i tidningen igår. Den här melodin som heter Stuck With You. We have our ups and downs, down that rocky road, but here we are still around. I thought about someone else, but neither one took the bait. We thought about breaking up, but now we know. Ska vi ut på Solbensgatan? It picks me up, puts me down again.
is spinning. Now I feel like I am finally winning. Na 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 na, na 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 na. We are living on Sun Street. Na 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 na, na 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 na. We are living on Sun Street. This makes me blue. Cheap, smile is free. Ni lyssnar på I aftondans från Säterdalen och Tor Eriks orkester står för dansmusiken. Vi kommer tillbaks härifrån efter nyheterna ifrån Stockholm. Sveriges Riksradio program 3. Klockan är 23. Så är vi tillbaka igen i Säterdalen med Dalarnas största dansgolv och kanske Dalarnas bästa danspublik. Här har vi Tor Eriks på scenen och massor av folk i danslokalen. Vi ska börja lite mjukt och fint efter nyheterna med en sång som Marie Fredriksson gjorde på sin senaste platta till att börja med. Silver i min hand heter den sången. Sen fortsätter Tor Eriks med Stum igen av Mats Ronander. Nu är det Tove som ska få sjunga först. Varsågoda. Vad som helst kan hända. Och ditt vilda skram gör mig glad och vild. Silvret i din hand, inget värt i världen. Men i mitt hjärtas land är det dyrt som guld. Thank you.
blommor kvar i sitt hår. Så många år sedan de såg varann. Det var en tid då hjärtan stod i brand. Vilket fall det var där, kvinna och man. Innan en tid som föll isär. Så många nätter, så många dagar. För denna man, ett finare svar. Bara någonting för att hålla sig kvar. Svenskt. Tack så mycket. Ska bli mera helt svenskt. Vi är redan igång. Drömmen om dig är en gång. Drömmen om dig är sann. För alltid tillsammans. Oh,
Där fick vi den Eurovisions svenska slagerlåten som var med i uttagningen alltså, men blev tvåa, inte kom riktigt ända fram. Nu har Kjell-Åke förberett sig för något som heter That Girl. Jag undrar just vad det är för något.